Ja, hej hej och välkommen till min kanal och The Long Dark. Det är jag som är Figgen. Och här har vi en liten eld som räcker en timme till. Så att vi ska ta och fixa lite vatten. Ska fixa lite soppa också kanske. Maskens. Så vi blir mätta och belåtna. Nu undrar om björntrattarna är kvar här ute. Så fixa en lite vatten tänker jag mig. Så, smält. Vi är varma och inte så hungriga i alla fall. Alldeles strax. Koka vatten, tack också. Koka. Ska försöka undra. Är du precis utanför nu, björntratt? Så. Och så äter vi soppan. Ser ju inget. Då ska vi se. Vi har ingenting att lägga på i bränsle och allt är tomt här. Det ligger ingenting bakom så här. Ja, sov en timma. 3 timmars mörker kvar. Fem minuter kvar. Tar vi en sån här. Ska vi inte gå in i elden. Jag kommer inte ihåg vart jag varit. Har jag varit där borta? Jag är lite orolig för björnarna. Vi kutar hit. Har ju säkert varit här, men lika bra att bara kolla. Ser ju så ut, va? Okej, vi måste hitta en plan. Vart ska vi? Det hade varit bra att fiska här, liksom. Där är vi Nalle. Vi får väl gå uppåt här, då. Har jag varit i alla stugor är frågan. Kommer knappt ihåg. Det blir ju så här när man spelar ett spel en gång i veckan liksom. Tom. Nej, det var bara ben där. Och till nästa stuga. Jag får mig ska finnas en jaktstuga här någonstans också. Två timmar mörker kvar. Börjar bli lite sugen. Har något att äta. Frågan om vi ska upp för slänten där då. Börjar väl snöblåsa. Det där var ett rådjur. Det hade varit så trevligt att få tag på typ en båge eller ett gevär. Och kunna skjuta ett rådjur och plocka av det. Okej, det där var inte bra. Det var inte bra. Okej, nu kör det. Boven, vart är du? Där är du. Snälla boven. Trött hård. Du, ditt äckel. Satan. Jag ser inget. Hallå? Försvinn ditt vargtratt. Jag mår dåligt. In i stugan här. Försvinn, snälla. Inte yla. Kan vi... Vad är det gjorde där nu, Space? Behandla sår. Vargbett. Han har bet mig fötterna, det tratten. Så. Behandla sår. 30%. Vi är jättekalla. Och vi har ingenting här. Vi har väl ingen ljus heller, va?
fryser som dårar. Förstörde han våra byxor? Han har väl bara långkalsonger på oss. Ja, men kommer du tillbaka nu? Ja, det gör du. Fan dig. Spring, Forrest! Spring! Se att en dörr där, det är en dörr där. Åh. Jag har ju varit här, men ändå. Okej, vi måste bort härifrån. Jag mår inte bra. Ska jag redan gå och dö? Åh, jag måste ha något eld eller något som kan värma mig. Det är björnar och vargar och trattar och fan hans moster. De där vargarna som man hugger så där, de kan ju gå och dö. Men jag tyckte det var två vargar där. Jag har säkert varit här också. Jag och mitt gamla minne. Nej, ny plats, tack. Säg att det finns något bra här. In. Åh, jag ser inte ett skit. En ryggsäck. Tack. Det hade varit bra med något typ av ljus. Ska vi se. Händer. Trasiga jeans. Det är där vi har. Jag fick en mössa, va? Ta på. Så. 22 tändstickor kvar. Där ska vi nog ta och göra sönder. Åh, tack. Bryt ned 15 minuter. Vi är trötta och vi är kalla och det är usch. Om vi kunde sova här. Sov en timme. Sov två. Ja, det där med vargattacker är inget roligt. Jag blir alldeles... alldeles till mig. Så, nu har vi lite trä med oss. Och det fanns fler hus här. Du är väl klar där. Okej, let's go. Åh, det kurrar i magen. Så att säga. Jag har ju en gammal matransonsgrej. Men... man kan bli sjuk av den. Mycket kalorier. Oj, oj, tackarackar. Ah, tack så mycket. Så, hur mår vi nu? Vi fryser och det är riktigt kallt här. Ja, jag är tyst på det. En bok. Vi eldar med. Hylla. Hylla, hylla, hylla. Låda. Förstör. Ja, vi är mätta i alla fall. Yllehalsduk, tack. 30 minuter. Ja, det var ju dumt. Och bryt ner. Så. Halsduken då. Kan vi ha på sen? Ta på. Tackar. Vi borde laga saker också, men jag vill bara hitta något. Få upp energi till 100. Har vi ett hus kvar här. Där ligger en massa ved. Har vi en dörr i det här huset? Tack. Tänk om vi hittar något bra. Vad glad jag hade blivit. Typ mat. Lyktbränsle. Tack. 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 Bra mot vargarna. De kan inte döda vargarna, men man kan... vad heter det? Åh. Det var bara sån.
För vi förstör lådorna så vi får trä. Så, nu har vi trä i alla fall. Mycket bra. Det ligger ingenting under sängen här. Nej, inte vad jag ser. Stolen kan vi säkert bryta ner, men nu har vi trä i alla fall. Lämnar vi stugan och ser om vi kan ta oss vidare. Blåser ju som tratt. Så jag borde kanske sova någon timme då. Och där har vi varit tratt. Sov 4 timmar. Få upp lite värme. Brrr, så att säga. Då har vi ändå 6 timmar dagsljus kvar. Hur mår vi nu då? Pigg, varm. Vi är lite törstiga. Det kan vi åtgärda faktiskt. Klunk, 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 klunk. Så, tackar, tackar. Okej, nu ska vi bort från vargen. Hoppas att stormen är slut. Det ser lugnt ut. Jag kommer inte ihåg vilket håll jag kom ifrån. Undrar om det var där bortifrån. Här finns lite pinnar vi kan ta upp också. Skulle vilja ha lite tools och grejer. Där har vi dig, trattvarg. Vargtratt. Vi går upp här så får vi se. Där är en grotta. Vi har ju en lykta också som vi skulle kunna göra så här med. Hade inte jag en lykta? Där. Fyll på. Thank you. Men det ser inte ut att vara någonting här. Ja, det är inga björnar i alla fall. Bara hålla lite kollar. Undrar om det finns någon grotta här? Nej. Ett rep! Här har vi klättrat upp tycker jag. Undrar om jag kommer ramla ner. Mätaren där uppe. Åh, det här kommer sluta illa. Det här kommer sluta illa. Åh! Eller klättrar jag bara sekt eller kommer jag tappa taget? Det är frågan. Det är frågan. Åh, hej. Okej, det går sekt bara. Jag trodde man skulle ramla. Åh. Kom igen, Bosse. Du klarar det. Det är nu en björn på andra sidan. Nej! Nej! På riktigt! Jag är precis uppe. Sluta nu. Vad fan? Tratthål. Du klarar det. Jag är så nära. Ta de sista krafterna. Kan man vila på repet? Kom igen. Snälla. Du är så nära. Du är så nära. Säg inte att det blir så här igen nu. Kom igen. Snälla. Och så upp. Upp, upp, upp. Du är så nära. Åh. Här har vi repet. Nu är vi jättetrötta. Finns det något trevligt sätt att ställa och sova på här? Ska vi se. 40% allmäntillstånd. Vilken pers. I'm too tired to think straight. Ja, du ska bara hitta ett ställe att sova på så ska du få sova jättemycket. Här har vi grenar. Jag blir trött själv av att spela det här. Jag förspackar, yay! 40% fortfarande.
Ser inte suddigt eller något sånt. Hoppas det är en grotta. Här ska vi lägga oss och sova. Intens. Kanske inte behöver det. Där har vi någon typ av trä. Tack så mycket. Ja, ja. Det får duga. Hur mycket känns det som här? Känns som 8 plus här. Det är skitbra. Då behöver vi inte tända, tänker jag. Utan vi helt enkelt... snöskydd. Vart har vi det då? Vi kan göra ett bandage. Känns som 4 grader nu. Ja, ja. Sovsäck, tack. Vart har vi den då? Jag glömde sovsäcken. Den är kvar i fiskestugan. Okej. Okay. Snöskydd då. 15 pinnar och massa tyg. Trattskaft. Nej, inte den. Okej, okay. Hoppet står till en stuga nu, bara för att jag är idiot. Och glömmer sovsäcken. Idiot. Alltså, gud vad sur jag blir nu. Tänkte, nu är det bara att sova, nu tar det lugnt. Inga problem. Ja, det var en hare, tack så mycket. Minus 7 grader. Vi mår ju bra i övrigt liksom. Nu börjar 39. Nu börjar det gå neråt. För att vi är trötta. Åh, tågspår. Men... kommer inte ner här på ett smidigt sätt utan att dö. Kollar här bara också. Tänk om det fanns en stuga här. Lycklig även. Hade blivit då. Nu ramlar jag väl ner och dör här. Snäddar ner. För springer jag rätt ner så kan jag stuka mig liksom. Det har jag inte lust med. Är det här spåret jag varit vid i då frågan? Känns ju nästan som där. Men då har vi ju stugan där någonstans i så fall. 39%. Och vi har eld och så. Så att... Hård. Var jag vid det där tåget? Det borde ju finnas en stuga. Antingen på höger eller vänster sida då. Som vi kan sova i. Och där är varg. Självklart. Fan. Och där är varg. Gud vad varg det är då. Vi kör en YOLO. Se om vi kan skrämma dem med den här. Orkar inte. Hörru. Måste ju igenom här liksom.
Får jag bara hoppas att det här håller och att de inte attackerar, för det kan de göra ändå. Säg att det är stugan som är här nere nu. Äckel! Nej, med Kanada-flaggan. Yes! Lite kan jag. Okej. Okay. Vi har gått i en cirkel. Men det är lugnt. Då går vi ditåt nästa gång. Vi behöver bara sova lite. För här har vi varit. Nej, har vi inte varit här? Eller så har jag glömt något. Eller kanske har varit där vi spånat vissa saker. Jo, men här har det ju varit. Eller så har jag bara missat den där. Titta där. Kaffe, tackar. Åh, då är det väl egentligen dricka lite och sen sova. Hej. Inget annat jag missat. Okej. Åh, sovsäck. Tack så mycket. Sov. Maximalt sov. Åh, shit, pommes frites. Vaknar väl och är törstig eller något. Uttorkad. 2 timmars mörker kvar. Drick, tack. Ät. Bönor med fläsk. Vi tar en sån där också. Och så sover vi tills det blir dag. Inte tillräckligt trött. Han. Har vi något att göra då? Vi kan laga om vi... Kaminen. Hej. Vi använder den där. Han ska lyckas. Ja, men det är för att det är förstoringsglas. Papptändstickor är det enda vi har. Näver, tänderplugg, tidningspapper. Rullad tidning. 100%. Och som vi gör sådär då. 75%. 55, 40, 55. 5, 35, vi kör så här. Se om vi lyckas. Åh! Ja, kära tittare, vi gör så att vi stannar här för idag då. Så ska vi försöka bort mot tågvagnen nästa gång. Åh, shit. Intens shit, så att säga. Åh, shit. Ni får jättegärna prenumerera om ni inte redan gör det. Tryck gärna tummen upp om ni gillar avsnittet. Och lämna gärna en kommentar. Vad ni tycker om den här serien. Så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Hej, hej!